säga här ändå. Inte mycket då. Ja, då var det dags igen. Nu är det 50 dagar kvar. Ja, du har fått tidkort, jag tänkte fan. Ja, här behöver vi inte lämna ifrån, vi startar på 56. Nej, just fan, det är ju inte sådär. Det är ju en jävla skogsvanlig tävling inte. Så nu har du 10 kvar, gosse. 5, 4, 3, 2, 1, och fick lite ont i nacken, men jag tror det gick bra. Vi måste ut och vinka ner.